För att söka på en kurs vars namn du redan känner till på Ilmanet kan du skriva in kursnamnet direkt i kurssökningsfältet och trycka på sök. Då får du fram kursens information genom att klicka på kursnamnet. Och där får du till exempel upp en lista med kursgångar. För att tömma sökningen trycker du på röda knappen töm. Och du kan också söka på kursen med kursnumret och trycka på sök. Då får du fram samma information om kursen genom att klicka upp kursens namn. Använda en mer specifik sökfunktion så kan du använda dig av avancerad sökfunktion på Ilmanet där du då fyller i tidpunkterna för när du vill att kursen ska börja, till exempel då i augusti och bland vissa tider, till exempel 16-19. Du kan också välja veckodagar helt enligt om du vill ha någonting jättespecificerat. Söka fram en kurs med svenska som undervisningsspråk, klickar du i svenska och trycker på sök och då får du fram ett sökresultat som motsvarar de specificeringarna som du har klickat i. På alla kurser inom ett institut väljer du institut och till exempel Helsingfors Arbis, trycker på sök och då får du fram alla institutets kurser. Där ser du längst ner på sidan hur många sidor du ska klicka dig framåt till och hur många kurser det finns allt som allt. För att söka på kurser i ett visst ämne väljer du fliken ämne, klicka för det ämne som du vill söka kurser på och trycka på sök. Då får du fram alla kurser inom den ämnesgrupp som du har sökt på och du kan längst ner på sidan klicka dig framåt bland dessa kurser. Om du vill ännu specificera vilket institutskurser det är inom detta ämne så väljer du institut, klickar i institutet och trycker på sök.